Ett. Två. Kör. Starten har gått i Bergsåkers 8:e lopp. Vi har i ledning ett Mitt hjärtas Lilja. Galopp för 6. Greft Berra för 7. Monster Monsun. Ett Mitt hjärtas Lilja i täten. Närmast följa till Lomoflickan. Galopp för 9. Gärdsjö Viking. Vi har ryggbladen 2. Galina Dam. Vi har inmedel som tredje häst 4. Kremelina Bäst. Medföljer sen 10 Mod Brun. Efter en lucka har vi 11 Rigeljärven, 12 Troll, Din 8 Ängstegg. I täten ett Mitt hjärtas Lilja passerar 500 meter på 29,0. Längre ner sen i fältet ser vi andra spår 9 Gärdsjö Viking har i sin rygg 5 Tangen Didrik. 1500 meter till mål här för ett Mitt hjärtas Lilja 2. Galina Dam följer rygg fram via tredje spår avancerar 10 Mod Brun. Ett Mitt hjärtas Lilja nu med 10 Mod Brun närmast har vi paret 2 Galina Dam och 3 Lomeflickan. I det tredje paret invänder följer 4 Kremlinja Bäst i andra spår 11 Rigeljärven. Nu har vi en avancerande 5 Tangen Didrik. Vi har med sen längre ner i andra spår 8 Ängstegg. Sen följer 12 Trolldin, 9 Gärdsjö Viking och 6 Greftberra. Ett Mitt hjärtas Lilja i täten fram via tredje spår avancerar 5 Tangen Didrik. Varvet har passerats på 29,8. Ett Mitt hjärtas Lilja i täten har här ett varv till mål. Går ut nu på slutvarvet fram via tredje spår 5 Tangen Didrik. Vi har med i rygg där 8 Ängstegg. Det går för 9 Gärdsjö Viking med också i tredje spår följer 11 Rigeljärven. Ett Mitt hjärtas Lilja, 10 Mod Brun och i tredje spår 5 Tangen Didrik. Med i tredje spår följer 8 Ängstegg och 11 Rigeljärven. De går ut nu på den sista bort till långsidan. I drygten längs ledning har vi ett Mitt hjärtas Lilja. Närmast följd av 10 Mod Brun i andra spår. Vi har i tredje spår 5 Tangen Didrik. Vi har invändes 2 Galina Dam och med i tredje spår följer 8 Ängstegg och 11 Rigeljärven. Ett Mitt hjärtas Lilja täten har drygt en längs ledning här ett halvvarv till mål. Närmast följd av 10 Mod Brun 2 Galina Dam. Vi har fram i spåren 8 Ängstegg. In i slutsvängen går ett Mitt hjärtas Lilja. Har 2 längdes ledning närmast följd av 10 Mod Brun 2 Galina Dam. 4 Kremelina Bäst och en avancerande 8 Ängstegg. Men nu slutsvängen in på upploppet kommer i klar ledning 1 Mitt hjärtas Lilja närmast följd av 2 Galina Dam galoffer 10 Mod Brun. Vi har längre ut i banan 8 Ängstegg men inne på upploppet nu i 15-20 meters ledning ser vi 1 Mitt hjärtas Lilja närmast följd av 2 Galina Dam 4 Kremelina Bäst. Men in mot mål har vi här 1 Mitt hjärtas Lilja Thomas Pettersson.